Hejsan allihopa! I dagens video ska vi fortsätta där vi slutade sist. Och ni som har sett programmet om historien från 1000-tal fram till 1399 ungefär där vi, så avslutade vi med Erik av Pommern. Och vi ska fortsätta där, för det kommer bli lite rörigt här nu med Erik av Pommern. Det händer en hel del grejer och sen ska vi mala oss fram. Till, ja, jag tror vi kommer sluta på drottning Kristina där någonstans i det här avsnittet. Så glöm inte att prenumerera, glöm inte tumme upp, så dyker vi rakt in i, ja, historielektion kan vi kalla det för, eller ja, dagens ämne. Som jag sa i förra videon så blev ju då Erik av Pommern kung över både Sverige, Norge och Danmark. Även Island blev han kung över. Och det var 1397. Det var ju då Kalmarunionen startades. Han fick de här kungadömena och han fick samregera tillsammans med sin styvmamma, kan vi kalla henne för, adoptivmamma rättare sagt, för att han blev adopterad av drottning Margareta, som också är då dotter till Valdemar Atterdag. Och så Erik är kung, men Margareta står i bakgrunden och styr också. Det är det som är grejen. Sen dör hon i pesten. Och då får han ju möjligheten att styra landet själv på sitt sätt. Och han gifte sig med Filippa heter hon. Hon är prinsessa av England. Och drottning Filippa är faktiskt en person som håller kungen lite i tyglarna. Alltså hon är en bättre statsman än vad han är, om man säger så. Hon är mer i Stockholm än vad han är. Han vill hellre vara i Köpenhamn och sitta där och uggla. Han vill inte vara i Sverige. Det som Erik av Pommern gör, han gör en hel del bra grejer faktiskt. Det gör han. Han grundade Landskrona, gjorde han. Och det var egentligen för att han ville ha en hamnstad så att han kunde konkurrera med resterande Europa om handeln. Och det är därför han grundade Landskrona. När sen Filippa dör, då händer det grejer. Då blir det massa uppror och massa grejer. För då börjar kungen sätta in sina egna fogdar, tyska fogdar. Och det tycker inte folket om. Och det blir höga skatter och tryck mot folket. Och det gillar de inte. Och då är det en man som heter Engelbrektsson. Som tidigare har varit, man tror det i alla fall, att han har varit någon slags officer i den kungliga armén, alltså i kronans armé. Så att han har lärt sig stridskunskaper och sådana saker som gör att han vet hur han ska hantera situationen. Och allt det här börjar 1434. Och det slutar ju egentligen med den här perioden att Engelbrekt, han vinner detta. Han vinner detta stort. Och många har säkert sett det här monumentet efter honom. Han ser ut som en ståtlig, stor jättekrigare. Men i själva verket så var han en krympling med käpp. Han var inte alls så ståtlig. Däremot var han väldigt smart och begåvad. Så att han visste hur han skulle föra krig. Och han visste hur han skulle möta den kungliga armén. Det var det som var grejen. Och han lyckades också. Engelbrekt, han fick en roll i den delen som ville bryta sig ut från unionen. Han skulle då på ett möte, ett rådsmöte i Stockholm. Och på vägen dit så stannade han till på en holme. Där han blev överfallen och mördad. Och idag heter den holmen Engelbrektsholmen.
Innan då han blev mördad så avsatte han ju kungen. Och det var 1434 och han blev mördad 1436. Så grejen var den att Erik av Pommern blev avsatt 3 gånger. Så det här är ganska rörigt om man ska vara ärlig. Och jag har inte alla årtalen i huvudet. Det är det som är grejen. Men det är väldigt rörigt. Så Erik av Pommern blev avsatt. Engelbrekt ersatte honom. Sen blev han kung igen. Erik av Pommern 1435. Sen avsattes han igen 1436. Och då ersattes han av Karl Knutsson Bonde. Och Karl Knutsson Bonde, han satt en liten tid där vi som riksföreståndare. Men sen blev ju kungen kung igen. Och 1439 så avsattes han som kung för gott. Och det han gjorde där egentligen sen, det var att han flydde till Gotland och sen levde han som civil där vi och hade viss typ sjörövare och sånt och plundrade folk och såna grejer. Och sen återvände han tillbaka till Pommern med hjälp av Hansan. De hjälpte han tillbaka dit. Och det är då slutet för Erik av Pommern. Karl Knutsson då, Bonde, kan vi avsluta med också. Han var kung i omgångar. Det var han. Han kom till som riksföreståndare och sen så blev han kung och sen så blev han avsatt och sen blev han kung igen. Så det höll på där en stund så. Och sen då kom vi in på det som folk minns. Och det var ju med Sten Sture den äldre. Ja, Sten Sture den äldre kommer ni säkert, har ni säkert hört talas om innan. Alltså, det var ju han som, ja, det var han som grundade Sankt Göran och draken. Det vet man, ni har säkert sett den. Och den ska föreställa då, han är ju Sankt Göran och draken är ju egentligen Danmark helt enkelt. Det är så han försöker få det att likna. Och han var riksföreståndare väldigt, väldigt, väldigt länge. Så från 1470 till 1497. Sen valde han hoppa av själv. Och då ersattes han av kung Hans. Men han var tillbaka igen 1501. Så kung Hans var inte kung speciellt länge. 1471, det är ett ganska viktigt år. För det var slaget vid Brunkeberg. Och det har ni säkert att talas om. Det var då sturarna vann helt enkelt över danskarna. Och det är väldigt omtalat om hur, alltså vid Brunkebergsåsen, hur danskarna de fick fly i panik. Och den svenska utbrytardelen vann sitt första slag. Där egentligen är det så stort slag vann de. Och och det lever ju kvar. Och därför så blev det ju då Sankt Göran och draken helt enkelt. Så Sten Sture den äldre kommer många, många ihåg. Det är ju på grund av just den här med Sankt Göran och draken. Som har gjort att man kommer ihåg honom. Och efter då den äldre Sturen här med nu så blev det ju då Svante. Och han heter Svante Nilsson. Och han är pappa till Sten Sture den yngre. Som också är väldigt ihågkommen. För han gjorde väldigt mycket grejer. Och Svante han satt i några år, jag tror det var 8 år ungefär, från 1504 till 1511 har jag för mig, om jag inte har helt fel. Det var något sånt, för han satt inte så jättelänge. Och i samma veva där efter då så var det ungefär i några månader då efter Svante så var det Trolle, Erik Trolle, och han är också pappa till en rollfigur som vi kommer höra om lite längre fram. Som hette Gustav Trolle. Och Gustav Trolle, han blev ju, som alla vet, han blev biskop, alltså ärkebiskop. Och han var ju en huvudperson under det som hände i Stockholm lite längre fram i den här berättelsen. Så han var också riksföreståndare, hans pappa var riksföreståndare i några månader. Inte speciellt längre, några månader. Kommer vi in på den här personen som ni
som alla säkert har talas om. Om man har läst svensk historia så, som, ja, i skolan, så har man säkert att talas om detta. För detta är ganska så, det är typ det man lär sig i skolan. Och det är Sten Sture den yngre. Och det som hände sen. Framförallt det som hände sen. Det var det som, det är det som står mycket i historieböckerna. För att Gustav Vasa var duktig på att skriva historia. Han var väldigt duktig på att hitta på egna historier och skriva sin propaganda. Så att det står i de svenska historieböckerna, vad som hände där och vad som hände sen. 1512 till 1520 var Sten Sture den yngre riksföreståndare över Sverige. Under den här tiden så var det ganska många danska bråk, konflikter. Det var krig mellan Danmark och Sverige ganska mycket. Det var väldigt mycket krig var det. Och han beordrade belägring av Stäket. Alltså Stäket var Gustav Trolles boj. Det heter Almare Stäket. Och han beordrade belägring av denna. Och de rev ner hela bojen med. Efter, en, alltså efter de hade vunnit där. Så de rev ner hela bojen. Och sen avsatte de. Och utvisade Gustav Trolle. Och det gillade inte påven. Så att de fick, de blev bannlysta från, alltså av påven i Rom. Det var inte alls populärt att man gör så mot en ärkebiskop. Det tyckte de inte om. Och detta i sin tur ledde till att danskarna blev krig mot Danmark. Det var ett krig innan mot Danmark också. Slaget vid Brännkyrka. Där vinner Sten Sture den yngre. Och danskarna förlorar. Men Christian den andra, han ger inte upp. Han tänker inte förlora detta. Han tänker att han ska ta tillbaka det som är hans. Så han inleder ett nytt krig. Efter förlusten 1518 så inleder han ett nytt krig. Och det är då slaget på Åsundens is. Och det kommer säkert de flesta ihåg. Sten Sture, han blev sårad. Han blev skjuten av en kanonkula, har jag för mig, om jag inte minns fel. Och han dog kort tid efter. Och danskarna tog över i stort sett, ja, egentligen alla bojar utom ett ställe, för det var Stockholm. Och Stockholm var svårt att belägra och svårt att ta. Stockholm var väldigt svårt att inta. Kristina Gyllenstierna, hon höll Stockholm väldigt, väldigt länge. Och det var lätt att försvara Stockholm. För du kunde inte ta Stockholm. Du kunde få in mat bakvägen in. Så att du kunde inte svälta ut dem på det sättet som man hade gjort innan. Så de höll sig väldigt länge där. Det som gjorde att Kristina Gyllenstierna, hon valde att kapitulera. Det var för att hennes... alltså hon fick ett löfte om amnesti av den danska kungen. Och det i sin tur ledde till att hon tänkte, ja men då kan jag återfå i alla fall något så jag kan klara mig. Och att inte man avrättar folk och sådana saker. Och då så kapitulerade hon. Det i sin tur ledde till att det blev en kröningsfest. Men under kröningsfesten så stängs dörrarna och in kommer Gustav Trolle. Gustav Trolle, det var ju han, ärkebiskopen, som de hade blivit avsatt. Och de hade revit hans boj, Almare Stäket. Och att man har gjort så mot en ärkebiskop klassas som kätteri. Så Gustav Trolle, han var både domare, försvarsadvokat och åklagare på samma gång. Och dömde dem till kätteri. För kungen kan inte ge amnesti till någon som har begått alltså en kätteri. Det tänkte inte Gyllenstierna på. Och där blev det då Stockholms blodbad. Och grejen var den att det var en person som kom sent till festen. Och det var Gustav Vasas pappa. Han insisterade att komma in på den här festen. Hade han inte gjort det så hade han inte blivit avrättad den dagen. Det var det som var grejen. För Stockholms blodbad var fruktansvärd. Det var det som var grejen. Väldigt, väldigt häftigt.
Och då kommer vi in på Gustav Eriksson, Vasa. Hans pappa blev ju avrättad. Och jag tänkte den, och även säkerligen folk han kände och sådana saker, blev också avrättade under blodbadet i Stockholm. Så han, sägnen säger ju att han åkte Vasaloppet. Det är inte säkert han åkte Vasaloppet, för han har ju hittat på ganska många historier, den här herren. Men om vi litar på sägnen, så åkte han till Dalarna och sa till dalkararna där att ni måste hjälpa mig att återta och besegra danskarna. Och dalkararna, de brydde sig inte ett smack. Så han var nej, då gick inte det heller. Och sen så fick han ju fly från danskar och grejer, det säger sägnen i alla fall. Och han tillbaka då neråt igen. Eller från Dalarna, han skidade ju till Silen, tror jag det var. Men ja, det var Mora till Silen, det är där Vasaloppet går. Under den här tiden, det som fick dalkararna att ändra sig, det var att de fick reda på att den danske kungen hade bestämt att dalkararna inte skulle få bära vapen. Och det gillade de inte, dalkararna, att de inte fick bära vapen. Så då skickade de sina snabbaste på skidor då, efter Gustav Vasa. Och det i sin tur blev ju att han fick dalkararnas stöd. Men det som kommer att bli en förfalskning i historien, det är att man har försökt måla upp att det var dalkararna som intog Stockholm. Alltså hjälpte han att inta Stockholm. Det stämmer inte. Däremot så hjälpte de han att ta andra grejer. Alltså hjälpte han i början av upproret mot kungen. Och den, de som hjälpte han absolut bäst. För att inta en borg så behöver du artilleri. Du behöver kanoner. Och grejen är den. Vem kan fixa kanoner? Jo, Hansan i Lübeck. Där kan du få pengar så du kan köpa kanoner. Så han lånar pengar av Hansan i Lübeck för att köpa kanoner och legoknäktar. Och det är då vi kommer in på det som händer. För de börjar då, de tar alltså boj efter boj efter boj. Och till slut når de Stockholm. Och det där historieförfalskningen kommer fram ju med det här med dalkararna. Och Gustav Vasa då, han blev riksföreståndare 1521 och han blev kung 1523. Problemet är det att han kröntes inte förrän 1528. Det är det som har gällt ganska många år emellan där. Och det som händer är ju att i folkmun här i Sverige så säger vi Kristian Tyrann. Och det innebär att det måste komma någonstans ifrån. Och själva Kristian Tyrann kommer från att danskarna förlorade och började dra sig tillbaka mot Köpenhamn. Så kom de till en plats, som, alltså ett ställe som ligger nära sjön Rusken i Småland. Och där är det en person som heter Abbot Arvid. Han har noterat ner i en av kyrkböckerna där vid att kungen har drängt ett, alltså x antal personer i sjön där vi. Han drängt ett x antal munkar med, gjorde han, och lite sådana grejer. Och han var riktigt hemsk mot dem. Och då har abboten Arvid då skrivit upp att, och kallat han för Tyrann i den här texten. Och därav kommer det här namnet Kristian Tyrann. Jag tänkte bara vilja flika in med det, om du inte visste det redan. Så nu börjar en tid med Gustav Vasa. Och många ser Gustav Vasa som en landsfader. Han gjorde ju en hel del grejer, Gustav Vasa. Det är det som är grejen. Han ändrade i lagen att tronföljden skulle gå i arv. Det gjorde han. Innan var det ett valrike. Det försvann ju sen. Så det blir Gustav Vasa. Han sa att den förstfödde sonen Vasa ska överta tronen. Okej, då har vi den delen avfärdad. Han skriver om Bibeln till svenska. Han
tvinga prästerna att predika på svenska. De har ju predikat på latin innan, nu får de predika på svenska. Han ändrar även också att vi går från katolism till protestantism på grund av Martin Luther. Han inser det att med den läran så kan, vad heter det, då står kyrkan under kronan, alltså Svenska kyrkan. Och då får han tillgång till kyrksilver och så vidare och så vidare. Och väldig makt över kyrkan. Han behöver de här pengarna för att betala Lübeck. För Lübeck vill ha tillbaka det de har lånat ut under den här upprorsperioden mot den danska kungen Christian den andra. Och det som händer här vi är egentligen att det blir liksom lite konstig stämning. För kyrkan tycker inte detta är okej. De tycker detta är jättelust. Och varför ska du ha våra grejer? Och varför ska vi göra detta? Men det är så det blir. Och han tvingar dem till predika på svenska, prästerna. Och då kan de sprida ut hans historia, hur han skidade till Dalarna och så vidare. Och där kommer mycket propaganda, Gustav Vasas egna historia. Och han var en duktig propagandamakare, Gustav Vasa. Han ändrade mycket historien. Han skrev efter att han var en god kung och att han var landsfader. Så mycket av det som Gustav Vasa har efterlämnat sig, det är egentligen historieförfalskning från hans eget tycke. Han hade varit jättenöjd med det som de får lära sig i historieböckerna idag. För det han ville uppnå. Sen även så har vi en annan del av Gustav Vasas politik då helt enkelt. Det är Dackefejden. Och den har ni säkert också talat om, Nils Dacke. Han gjorde ju uppror mot kungen ganska så länge. Han höll, alltså han hade rätt bra övertag tills de svenska knäktarna kom på hur bönderna krigade. För alltså, bönder har aldrig mött en tung armé på öppet fält. De har alltid krigat gerillakrigföring i skogen. Och de lärde sig hur knäktarna fungerade och hur de rörde sig. Och sen slog de ihjäl dem. Men där, alltså den, alltså de svenska knäktarna lärde sig också hur bönderna jobbade. Och till slut så blev det så att Nils Dacke, han blev lurad egentligen. Och han blev avrättad. Och hans huvud spetsades på en påle. För att alla skulle se vilken hemsk person han var. Och vad som skulle hända om man gjorde så här mot kungen. Man statuerade exempel hela tiden. Det gjorde man efteråt också. Och även under Karl den XI:s tid och Karl den X:s tid. Man ville visa att om du sätter dig mot den svenska överheten så händer detta. Och därför gjorde man så. Sen då efter detta då kungen har dött. Var Gustav Vasa han dör. Mådde rätt dåligt i slutet där vi hade väldigt handverk och grejer. Och åt mycket godis gjorde han med. Så han dog. Och då var det ju hans son Erik den 14:e som skulle ta över. Och Erik den 14:e, han var väldigt paranoid. Han led av många psykiska problem. Han hade jättestor psykisk ohälsa, men han mådde inte bra. Han hade många älskarinnor med. Och han försökte fria till drottningen och prinsessan av England, men det gick inte så bra. Hon hade sagt att hon tyckte han var vacker, men det blev aldrig någonting av med det. Men han gjorde också som så att i och med att Gustav Vasa hade delat upp, alltså han ville inte ha, Gustav Vasa ville ju inte att barnen skulle börja bråka internt, men det blev ju så ändå i alla fall. Men han hade delat upp landskapen till att de fick ett landskap var för att mildra då liksom att men det skulle bli konflikter. Men det blev det ändå. Sen kommer det så att Johan han gift sig med Katarina Jagiellonica. Och hon var ju också en, man kan säga att hon var prinsessa av Polen. Eller något sånt. Hon var väldigt högt. Jag tror hon var prinsessa av Polen. Men detta gillade inte Erik. Han tyckte inte om detta alls. För Johan
blev ju liksom ingift i den släkten. Och sen blev det interna strider mellan de här två herrarna. Och det slutade ju med att han satte Johan i fängelse tillsammans med sin fru och barn och grejer där. Och under den här fängelseperioden fick de Sigismund. Bland annat. Och det i sin tur ledde också till att Johan satt fängslad väldigt, väldigt länge. Och till en början så ville kungen att Johan skulle avrättas på grund av att han hade... Ja, han hade svekit landet helt enkelt. Det var landsförräderi och det var dödsstraff på det. Men han blev benådad. Och till slut så blev han frisläppt från fångenskapet. För att han satt på Gripsholms slott ganska länge. Och när han då släpper fri sin bror Johan så blir det uppror. Då börjar upprorsstämningen. För då blir Johan, alltså Johan använder det att Erik gifte sig med Karin Månsdotter som inte är adlig och inte är kunglig och hon blir drottning och det gör han helt rasande. Det här är inte okej. Så han och hertig Karl, de stötar kungen. Det har ju hänt några gånger i den svenska historien att de gör så här, men det är väldigt vanligt. Men de stötar kungen. Sätter han i fångenskap. Och så flyttar de honom från till olika platser hela tiden. Och att sitta i fångenskap som kunglig. Det är ingen fängelsehåll. Det är slott oftast. Och de har det ganska så okej. Det är inte fängelsehålla liksom. Det som händer är att Erik han dör till slut. Han blir förgiftad av arsenik. Och sen vet man inte om det är ärtsoppa. De sa ju det från början. Men man vet att det är arsenik. För man öppnade graven. Under 1900-talet. Och kollade. På benen. Och då kunde man se att det var höga halter av arsenik. Så det vet man att det var arsenik han blev förgiftad av. Och då började helt plötsligt en ny era. Och då är det Johan den tredje som blir kung. Och Johan den tredje. Han är kung 1569 till 1592. Han har en son som heter Sigismund. Och det får vi lägga på minnet här nu. För Sigismund blir även kung av Polen. På grund av sin mamma. Och det som Johan gör. Han avslutar det sjuåriga nordiska kriget. Men han skapar nytt krig mot Ryssland. Som är 25 år istället. Så han liksom kände att vi måste kriga lite. Det är någonting som har gått i historien. I svensk historia. Att vi måste kriga hela tiden. Kungarna har varit glada för att starta olika krig. Och han kallar in utländsk arbetskraft. För i Sverige på den tiden fanns det inte tillräckligt många. Som kunde hantera... Och bygga och så här. De hade inte den kunskapen. Så då importerade man arbetskraft från andra länder. För att kunna bygga städer och så vidare. Och han dör. Hur heter det? Johan dör. 1592. Och det var ju så länge han regerade. Och sen blev det ju hans son. Och det är då det började hända lite intressanta grejer. För då blev det ju intern konflikt igen. Sigismund, han blev kung av Sverige och han är även kung av Polen sen innan. Och nu började ju hända grejer här. Det är det som är grejen. Hertig Karl. Han hade samma temperament som Gustav Vasa. Han hade samma beteende som Erik och de andra bröderna. Erik slog ju ihjäl sin lärare och sådana grejer. Sen finns också... nedtecknat och den här personen var ganska hemsk också. Han var brutal. Alltså hertig Karl, han var hemsk. En hemsk människa helt enkelt. Kort efter sin då regeringstid i Sverige så utmanas han av farbror hertig Karl. Och det blir då krig mellan dem. Slaget vid Stångebroen är säkert att talas om 1598. Och det är där som Sigismund förlorar och återvänder till Polen. Och sen blir ju då han avsatt som kung och återvänder till Polen helt enkelt. Och sen blir det ju Karl den nionde, alltså hertig Karl. Det är det som är grejen.
Hela den eran där vi med de här bröderna, Vasabröderna, är full med konflikter. Det är det som är grejen. Det är bara massa konflikter. Och de är paranoida allihopa. Och alla har sin pappas temperament. Alla är konstiga egentligen, om vi ska vara riktigt ärliga. De är, man skulle kunna likställa Gustav Vasa med moderna diktatorer såsom Stalin. Och kanske till och med som Hitler. Och även ja, de här lite mer brutala under 1900-talet. Där har du Gustav Vasa ungefär. Han var son och hans barn var likadana. Och när vi kommer in på det här med Karl IX, då är det, då börjar det bli, då ska ni få se deras riktiga ansikte, vad de håller på med. För Karl IX, han nöjer sig inte med ett blodbad, utan han kör med två. Han har Kalmar blodbad och sen har han Linköpings blodbad. Han avrättar folk till höger och vänster. Han är helt rabiat den människan. Han startar många misslyckade krig på kontinenten. Som, ja, de förlorar på slagfältet. Och det kostar massa pengar. Och det blir inget bra. Och han är också paranoid, som jag sa, den här personen. Han är alltså, han tror, han ser ja, att folk vill avsätta han till höger och vänster. Han är väldigt paranoid, precis som sin pappa och som sina bröder. Och Gustav II Adolf är ju mer ihågkommen i den svenska historien, för det var ju han som började egentligen att få Sverige att bli en stormakt. Han var början till den. Och han regerade från 1611 till 1632. Och han fick ju ärva alla de här misslyckade krigen som hans pappa hade skapat, Karl IX. Och för en gångs skull så började ju svenska militärer vinna på slagfältet. Det hade de inte gjort innan. Man hade förlorat en jäkla massa, men nu började de vinna. Och efter den här perioden så började 30-åriga kriget. Och det 30-åriga kriget kan vi gå in på mer i detalj i ett annat avsnitt. Bara om just 30-åriga kriget. För det är ganska mycket information där. Och när det blev konflikter mellan olika katolska kungadömen. Och där kände då, vi heter det, Gustav II Adolf, att här ska slänga in den svenska armén, för nu ska vi ta en del av kakan. Och det han gör är att han skickar in sin svenska armé och de börjar ju segra därmed. Han får många namn om sig. Han har en tanke att han ska bli kejsare. Han ska utvidga makten så mycket som han uppfinner även hur de ska slåss på slagfältet. Han ändrar. Om du tänker dig, innan hade de inte gjort så här, utan deras ryttare rider fram, lägger av en pistolsalva och drar sina värjor. Det blir alltså full effekt och motståndaren hinner inte reagera. Och det innebar också att den svenska militärstyrkan var ofta mycket mindre än de andra. Så att de vann slag fast med färre manskap helt enkelt. Under den här eran så, och även under 30-åriga kriget, så ville man visa upp att Sverige var någonting att räkna med. Och då började man bygga ett skepp som heter Vasaskeppet. Det har säkert många hört talas om. Och det var under Gustav II Adolfs tid. Han hade ett spel i detta att båten sjönk med. För att han kom dit och såg båten, så ville han öka den ännu mer. Han ville ha en våning till med mer kanoner. Och ingen vågade säga emot kungen, så de gjorde ju bara det som han sa. Och det slutade med att på jungfrufärden så sjunker båten. Och det är 1628. Och det som är så roligt med 1628, det är att Gustav Vasa, han krönte sig kung 1528 och båten sjönk 1628. Det är exakt 100 år emellan. Det är det som är så häftigt. Och sen, det var ingen som blev dömd för detta. Det är det som är så konstigt. Det var ingen som blev dömd för att båten hade sjunkit. Nej, för man kan ju inte döma kungen.
För det var hans idé. Det var han som hade beordrat den. Det är det som var grejen. 1632. Säger det någonting? Slaget vid Lützen. Det var en tät dimma den dagen. Och kungen var väldigt närsynt. Och han lyckades att hamna fel i leden. Och hamna i fiendens led istället. Och han blev träffad av en musköt. Och han blev släpad i stygbyglar på hästen. Hans kropp och hans kläder, det blev skändat på vägen också. Och plundrat. Hästen hette Streif. Den hästen finns uppstoppad i livrustkammaren för den som vill titta på den. Den transporterades tillbaka till Stockholm och stoppades upp och står idag i livrustkammaren. Och även kläderna som Gustav Adolf hade på sig finns också där. Och när detta hände och kungen dog så var hans dotter Kristina bara 10 år. Drottning Kristina har ni säkert också hört talas om. Det var den drottningen som abdikerade. Och det finns många, många olika sägner om henne. Och man vet inte om det är sant eller inte. Men det vi vet, det är att hon... Vi kan ta det roliga först. Falu koppargruva. Det var en kassako för den svenska kronan. Man behövde mycket koppar för att tillverka pengar och så vidare. Och man sålde mycket koppar, man tjänade pengar på det. Det var en guldgruva var den. Men för att kunna bryta ut koppar så behöver man linor och sådana saker till gruvan. Och det innebar egentligen att man fick ju slakta en hel del oxar. Så det blev ett berg med oxkött. Man kan nu äta oxfilé i flera år i rad om man har velat det. Men det gick ju inte att lagra det. Och då kom man på det att man skulle göra en korv istället av det. Och där var falukorven. Det är rätt intressant. Så det var under hennes regeringstid som falukorven kom till. Och för att det ska få heta falukorv så måste det innehålla en viss procentsats av nötkött. Annars får det inte kallas för falukorv. Det är också en väldigt intressant del av den här historien. Drottning Kristina gjorde ju en hel del andra saker också. Hon delade ut förläningar ganska friskt gjorde hon. Och en man som heter Louis de Geer, han fick kanontillverkningen i Sverige. Han fick monopol på den. Det var det som var inte intressant. För att det var många rika herrar som tjänade mycket under hennes period. 1648 så fick hon också vara med om den westfaliska freden. Och hon abdikerade ju också. Och för att och hon blev katolik. Blev hon. Och abdikerade. Och då var det ju hennes kusin som tog över. Och han hette Karl. Men vi känner honom bäst som Karl den tionde. Och Karl den tionde pratar vi om i nästa avsnitt, tänkte jag. För det blir för långa avsnitt om jag ska sitta här och prata om allt. Det blir, ska jag korta ner det så måste jag plocka bort så mycket av viktiga grejer. Så därför känner jag som så här att vi kommer in på Karl den tionde nu. Det händer mycket intressant där. Och sen kommer vi in på... Vi heter det Karl den elfte. Och då kan vi baka in snapphanarna där med, för det är också folk tycker det är intressant. Och gå mer in i vad snapphanarna var för någonting. Sen kom vi in på Karl den tolfte och där hände det ju mycket. Han gjorde mycket grejer. Och sen efter Karl den tolfte så här kom ju rysshärjningar och detta. Och sen Napoleonkriget och allt det här. Så vi kanske gör dem. Det kommer nog bli lite lättare att göra så tror jag. Så det blir ett avsnitt till. Kanske två till och med efter detta. Så
Det var allt jag hade komma med idag. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Och glöm inte att ta upp, så ses vi igen i nästa film. Hej!